Här har vi inte hunnit tagit någonting på ett tag, men nu är det dags. Så vi ser när det står att den är byggd. Det här är en 62a. Det här är samma typ av dörrar som där i de här nya dörrarna på 128 och de andra hissarna som har fått korridörer nyligen. Den här har en S3, alltså S3-styrning. Moderniserad 2008. That's it.